match ni gör. Berätta om den andra perioden när ni vänder underläge. Grattis till segern. Ja, det är en väldigt jämn och kämpig match, men jag tycker vi får övertaget i andra perioden och ta över spelet och pressa ner dem i deras zon och där vi där jag tycker vi är lite starkare än dem, så ja. Och powerplay funkar idag. Ja, det funkar. Ja, det var på tiden. Jajamän. Du, berätta lite, du är ju en spelare som har diabetes, som jag förstår det rätt, och Linus Johansson i Färjestad är ju en sån som har lyckats få ordning på det. Hur har det gått för dig? Jo, det var lite struligt efter första perioden. Det körde ju som fanns trött och seg, så blodsockret gick ner lite, men det var höjare med lite sockerdricka, så är det bara att köra. Är du överraskad över att ni spelar så här bra? För vi tycker att det är grymma. Ja, vi spelar ju bättre nu än vad vi gjorde i kvalet, så jag är inte överraskad. Vi kan bättre än så här, men vi spelar riktigt bra idag. Och vad är det den sista då, om ni kan bättre än så här? Vad är sista pusselbiten, skulle du säga? Ja, du. Det är så att du håller det för dig själv. Det håller jag för mig själv. Det är bra. Grattis till segern. Tack så mycket. Grattis. Ja,